heter Anna. Välkommen till Finneväxt. Här producerar vi dina kylrum och frysrum i din egen fabrik. Det är mer än tomt prat när vi kallar oss ett kompetenscentrum som kan det mesta som rör ekonomiska kyl- och frysrum. Från konstruktion och tillverkning till byggnation och en lång säker drift. I din egen fabrik får du tillgång till egna erfarna konstruktörer, säljare, projektledare och operatörer som verkligen kan sitt jobb. Hej, jag heter Magnus. Det är här vid Slitline som produktionen börjar. Finnebecks vet vad som krävs i tuffa miljöer och har marknadens bästa ytmaterial. Vi kompromissar inte om det och därför fungerar våra produkter i decennier. Plåten är målad och klar redan när den kommer till oss. Den är stark och tjock nog för att ge styrka och bärighet samtidigt som ytan är tålig och väl korrosionsskyddad. Hej, Maria heter jag. Här skummar vi panelerna efter din kundorder. Polyuretan är det bästa isolermaterialet som idag finns kommersiellt tillgängligt. Dessutom lätt, starkt, kemiskt beständigt och med en mycket bra vidhäftning mot ytplåten. Vi tillverkar med avancerade maskiner vår egen isolering efter eget recept. Råvarorna tar vi från Europas främsta kemileverantörer. Med ett smart kopplingssystem ingjutet i varje panel är det lätt att montera rummen med ett säkert resultat. Med yrkeskunnande och lite värmländsk trolldom gör vi ibland det du inte ens trodde var möjligt. Hejsan, jag heter Per. Jag arbetar här på Supermarket. Standardpaneler och de kundunika paneler som behövs för ett visst projekt samlas i något som vi kallar Supermarket. Här gör vi också en hel del tillpassningar för att spara dig tid på byggplatsen. Det du behöver för ett normalt montage följer med i leveransen. Inget onödigt rännande i byggvaruhandeln. Hej, Thomas här. I packningen kompletterar jag leveranserna med allt som behövs för ett enkelt och smidigt montage. Ett riktigt stabilt och väderskyddat emballage skyddar din leverans mot väder och vind. Lättmonterade rum från Finneväxt gör att vi spar både tid och pengar. Och vi vet att vi alltid har någon att fråga om det skulle behövas. För oss arkitekter är det viktigt med leverantörer som genom sin kunskap kan bli vårt bollplank. Här har vi kylrum i kött och skär. Finneväxt hjälper oss alltid med lösningar. Dessutom spar vi på energi. Välkommen till Finneväxt. Hos oss får du dina rum i precis det utförande du behöver.